Nej men gud, god morgon och välkommen till en ny video på min döende YouTube-kanal. Klockan är 9.23. Det är lördag den 11 mars. Och jag tänkte vlogga idag. För en gångs skull. Jag vet inte riktigt vad vi ska hitta på. Någonting blir det säkert, så ni får helt enkelt hänga med. Jag ska åka och träna om en timme. Så jag tänkte inte göra någon stor frukost, för då kommer jag få håll. Men jag tänkte typ göra en smoothie i alla fall. Träningskläderna på mig. Allting är från H&M. Simple as that. Och det jag ska träna idag är något som heter body combat. Och det är typ så här. Vad ska man säga? Det är typ mycket så här boxning och typ sparkar. Och jag tror det är så här inslag från karate och thai boxning och kung fu och jag vet inte fan. Det är typ så här kampsporter. Det är faktiskt skitjobbigt. Men det jag skulle komma till är att det är gruppträning. Så att det är liksom jag och så massa mer personer i en sal. Och en liksom instruktör. Så jag kommer inte kunna filma där inne. För att ja, det vore fett oschysst mot alla andra. Alltså de har inte gått med på att jag slänger ut dem på YouTube när de tränar. Jag vet ju själv om någon skulle filma mig när jag står där och slår och svettas som en gris. Och sen slänger upp mig på YouTube. Då hade jag stämt dem. Så det kommer jag inte göra. Men vi får väl höras efter gymmet bara. Hej. Klart. Åh, det ser ut som jag har duschat. Så nu ska jag bara åka hem, duscha och sen starta i dagen. Sådär! Nu är klockan 1. Jag har precis duschat. Pappa fick hämta mig från gymmet för att hon drog över lite på passet så att jag missade min buss. Men nu har jag kommit hem, jag har duschat och nu är det dags att sätta på lite smink på det här ansiktet. Och ta itu med den här dagen. Och om ni undrar vad det är som låter så är det min AC. Det är så himla varmt i mitt hus för att idag är det sol ute. Men eftersom vi bor i ett hus som är gjort på typ 90% fönster så fort solen liksom ligger på så blir det kokigt här inne. Men nu ska vi inte klaga. Nej, primer. Fuck. Alltså man gör det här varje dag men man glömmer fortfarande att ta primer, vad rimligt. Jag orkar inte vänta på att den ska torka så jag brukar slå in den. Jag lär väl börja med att be om ursäkt för att kanalen har stått stilla så himla länge. Jag tänker inte dra någon mer ursäkt än att jag bara inte har fått ihop det på sista tiden. Alltså jag hoppas ni följer min blogg och min Instagram, för annars förstår jag att ni undrar vart jag tagit vägen. Men jag uppdaterar ju faktiskt bloggen och Instagram mer än vad jag har gjort på YouTube nu på sistone. För att jag har haft väldigt knappt med tid och YouTube är ju det som tar längst tid och därför har jag liksom behövt prioritera bort det. Vilket är skittråkigt, men jag hoppas att jag kan väcka liv i min kanal igen. Så jag börjar väl lite smått nu. Och sen så har jag en rolig nyhet. Nämligen att jag åker till Barcelona nästa vecka. Vi drar på torsdag, kommer hem på söndag. Och då tänkte jag vlogga varenda dag där. Så det blir ju
svinkul, tror jag. Jag har aldrig varit i Barcelona och jag tror att det är en stad i min smak. Jag tror det blir asnice, och så då kan jag filma och fota och instagramma och blogga och youtuba och hela köret. Och som sagt, om ni inte följer mig på några andra av mina medier så har jag ju lite att berätta. Jag tror att det är många som vet det, men t-shirten jag har på mig, den har jag faktiskt gjort själv i samarbete med NAKD. Och jag hann inte ens nämna det på YouTube. Jag la ut på Instagram och på min blogg. Och sen så var den slutsåld. Alltså så jävla sjuk. Ni är helt fantastiska alltså. Så himla lojala. Det jag fick göra var alltså att designa en egen t-shirt. Det var typ jag och 7 andra tjejer som fick göra det. Den som säljer flest t-shirtar får göra en helt egen kollektion med NAKD. Alltså... Och om ni har följt mig ett tag så vet ni att en av mina drömmar i livet är att designa, bli designer. Alltså kläddesigner, jobba med kläder generellt. Och alltså om jag skulle vinna det här så skulle det verkligen vara ett steg i rätt riktning, så att säga. Så jag är sjukt exalterad. Jag har som sagt sålt sluten, så jag antar att det är bra. Jag tror inte någon annan har gjort det, men jag vet inte om det betyder att jag vinner. Alltså jag sitter på helspänn. Jag tror tävlingen skulle avslutas den här veckan. Och det är ju lördag nu, så att jag kanske får besked imorgon eller på måndag. Jag kommer ju såklart berätta för er så fort jag vet. Men det är i alla fall den här t-shirten, Not Your Girl. Och det är många som har frågat om den kommer in i fler storlekar. Och som jag har förstått det, jag har frågat en kod och... På dem låter det som att den kommer komma in igen, men i andra färger. Jag får liksom berätta mer när jag vet mer. Just nu är det ytterst oklart. Men sen då, planen för dagen. Nu är klockan 12 som sagt. Och jag har typ ingenting planerat förrän Madeleine kommer hit. En kompis från Falun. Ska komma hit och så ska vi typ titta på Mello. Och äta gott eller något. Men hon tror jag inte kommer förrän vid 6 eller någonting. Så tills dess ska jag typ bara vlogga, blogga, jobba. Jag lär ju passa på när det är helg och jobba liksom så mycket jag kan. Eftersom jag har ganska fullt upp i skolveckorna. Och just det, nu när jag sitter och gör mina ögonbryn här. Vet ni att jag ska tatuera mina ögonbryn nästa vecka eller? På onsdag. Alltså jag är så jävla nervös. Tänk om det blir fel, då förstörs ju mitt ansikte liksom. Men det kan ju också bli rätt och då kommer det bli så jäkla nice. Alltså då har jag både fransar och bryn, då kommer jag typ knappt behöva sminka mig. Men det kan ju gå två håll. Men jag vet att tjejen jag ska göra oss är sjukt duktig. Så att jag tror och hoppas på att det kommer bli bra. Och jag har redan fått frågor om jag skulle kunna vlogga händelsen, alltså när jag är där och tatuerar. Och jag ska kolla med hon, eller med salongen, om det skulle vara okej. I sådana fall skulle jag kunna göra det. Ja. Hade jag Gud, förlåt. Hade jag något mer på hjärtat nu, tror. Inte vad jag kommer på just nu. Så vi hörs när jag har sminkat mig klart. Jag tänkte ha på mig de här kläderna som jag visade i min förra haul från Myla. Att det är som vår idag. Så jag tänkte att det kunde bli... fel håll. Att det kunde bli fint med lite kjol. Den här var fett skrynklig dock. Ni till strykadet. Sådär! Kolla, var inte det här gulligt? Och vårfräscht. Jag har på mig ett par tights också för att det är tyvärr inte sommaren. Bara för att det är solen då, men... Det känns ju typ som det. Så det här tänkte jag på mig idag. Sen, till skor, så var jag på Skorett häromdagen. Fick typ världens största kartong. Jag köpte ett par nya overknees för att mina förra har jag seriöst använt sönder typ. Alltså det är inget bra fäste i dem längre. De åker bara ner hela tiden och de är fett ofräscha. Så jag köpte de här för att jag har dem sen grått sen innan, så att jag vet att det är fett bra kvalitet på de här.
Det är från märket K-Kobbler. Och de här åker inte ner, så man behöver liksom inte gå och dra upp dem hela tiden. Och det är asskönt, för det är så jävla drygt med overknees. Så antingen... Gud, det är alltid så jävla mycket papper i. Skon. Antingen den här skon. Eller min svarta Marant. Ser ni nu? Vad tycker ni? Jag tror jag går på overknee. Bara för att jag aldrig har använt den. Och just det, det har jag inte heller sagt på YouTube. Jag är så himla nöjd med mina svarta Marant. Så jag köpte ett par beige också. Tada! Asfräscha. Till våren. Nu ser jag att kameran laddas. Så att jag tar en liten... Gud, jag blev anfådd. Jag var prova skor. Jag tar en liten vlogbreak. Så hörs vi. När kameran laddar upp lite. Nu har min mamma kommit hem. Så nu ska vi ta lite outfitbilder. Så här ser ni outfiten igen. Mamma, hon ska ta outfitbilder på mig. Men jag sa just att det var förnedrande. Det blev inte visa. Hon står på en kastrull får ni typ 1,20. Så att men det är jag väl inte. Bilderna blir typ underifrån annars. Nej, jag får den där lampan. Så jag men nu ska vi se här. Så där. I'm back. Och klockan är 15:25. Alltså har det gått några timmar. Jag satt ju där vid 12 och bara, gud, jag vet inte vad jag ska hitta på idag. Men alltså det här med att ta bilder och blogga och vlogga och grejer, det tar tid. Så att det var helt plötsligt inte så långt kvar tills Madeleine kommer. Men jag kom på att jag har inte ens ätit någonting mer än smoothie i morse. Så att min mage håller på att kurra sönder. Men eftersom klockan har tickat iväg så vill jag inte äta allt för mycket nu. För att jag vet inte vad jag och Madeleine ska äta ikväll. Ja. Shit, vad ful. Men jag har ju avokado här. Så att jag tänkte typ bara göra macka. Det får typ bli det. Jag orkar inte gärna mer. Kolla, den var helt perfekt. Magiskt. Det här har ni fan sett 400 gånger. Så att... Jag tror vi skippar det den här gången, va? Alltså mums, kolla. Hela tre mackor. Kolla den här pakethögen. Jag tänkte faktiskt öppna alla paket med er, men jag redigerade kappvloggen när jag satt och käkade nyss. Och alltså, den är svinlång. Redan. Så att jag får typ ta det här någon annan gång. Förlåt om ni blev nyfikna, men okej, vi säger så här. Jag lovar att jag öppnar de här paketen i en annan vlogg. Vilket betyder att jag måste göra en ny vlogg väldigt snart, för att jag vill ju också se vad som är i paketen. Så jag kommer inte kunna hålla mig så länge, så att då måste jag alltså göra en vlogg den här veckan typ. Alltså lovar jag för mycket nu. Hej allesammans, nu är klockan... Hallå, nu då? Vad ska jag? 18:08, oh, just det, du hittar inte där, höger. Ja. Nu är klockan 18:08 och Madeleine är här. Hallå! Ja, och nu ska vi åka till ICA! Ja, hallå. Men det är väster. Vi ska åka till ICA. Vi vet inte ens vad vi ska köpa, men mamma lämnar sitt ICA-kort hemma, så vi tänkte bara köpa allt vi vill ha. Sätter oss sen. Hej allihopa, nu ska vi hålla vad vi har köpt från ICA. Yay! Till det matchar vi med en dipp. Matchar? En tillhörande dipp. Ja, vi har den i kylen. Choklad. Och sen har vi såna här kex. Eller kex. Med vitlöksost. Eller brie. Ica Basics ska det vara. Här har vi mer Ica Basics. Mozzarella, tomat, prosciutto, ananas. Nej. Och sen har vi lite gurka och morötter.
Nu har vi våran mat här. Och postkodmiljonären är precis slut, så Mello ska börja. Och det vi har är parma, mozzarella, tomat, vitlöksbröd, gurka, morötter, dipp, brie, vitlöksost, kex, chips, ananas, ananas, choklad och så dricker vi vatten. Nu är klockan 22.39 och Madeleine har precis dragit hem. Och jag ligger i soffan och har typ extrem matkoma. Vi har liksom suttit och ätit plock under hela Mello typ, så att ja, det blev rätt mycket mat. Men apropå Mello, fel vann. Det stod ju mellan Nano och den här Robin som vann. Och jag tyckte faktiskt att Nano skulle tagit hem det. Men ja. Jag tänkte faktiskt avsluta den här vloggen nu, för att jag ska nog bara ligga här resten av kvällen. Sen tänkte jag sova ut ordentligt imorgon. Gud vad skönt. Men jag hoppas verkligen att ni har tyckt om den här videon. Hoppas ni tyckte att det var kul att jag vloggade igen för en gångs skull. Like old times. Jag hoppas jag kommer kunna göra fler vloggar, för att jag tycker att det är superkul. Och jag hoppas ni också tycker det. Annars får ni ha det så superbra, så hörs vi i nästa video. Hejdå!